Henrik-Hetta, du svarade för Hockeyallsvenskans snabbast mål genom tiderna. Verkade ha varit här 7 sekunder. Vad var det som hände? När vi gör ett bra uppspel där jag får en av Joey. Och så sen tycker jag att han var inte riktigt på tårna, tror jag, målet. Så där, för han stod lite fel, så det kändes som att man mycket att skjuta på. Ibland får man in, man siktar ofta mot krysset, men det sitter inte alltid där. Men det satt bra idag. Ja, du har fått på ett par sådana pärlor här under tiden i Malmö. Det var en mot Södertälje förra året bland annat också. Varför nyttjar du inte det oftare? Ja, det var en bra fråga. Men det hade jag gärna gjort varje gång. Men det, kanske när det blir mål så ser det lätt ut. Men det är ganska svårt, för jag har en mål som vill ta den också. Vad tycker du om er insats överlag här idag? Förutom de första 7 sekunderna. Första, jag tycker det var ganska bra tills, jag tror det var deras första utvisning. Då går vi ner oss och börjar spela på deras villkor med ganska flängig hockey, och de ville spela med alltså kontringsspel och vänta in en tredje gubbe som kommer släpande och får en, ja, de gör något sånt mål, och det är så de vill spela. Och vi pratar om att vi skulle ta tag och spela vårt spel liksom, och vårda pucken mer och inte kasta bort den, men det blev helt fel där efter ett tag. Känns det som att ni hade behövt ha ledningen inför andra för att kanske ha bättre kontroll på det? Nej, det var så mycket kvar av matchen. Det tror jag inte spelar någon stor roll. Liksom. Det var 1-1, och det kan vara ett ganska bra resultat på bortaplan också om man har 1-1 efter första perioden. Men nej, jag vet inte. Jag tror inte det påverkar så mycket. Du försvann under matchens gång. Var det incidenten här nere vid hörnan som... Vad var det som hände? Nej, jag vet faktiskt inte riktigt vad som hände. Det var... Det kändes väl som det var en pååkning, men jag tror då man gjorde något rätt. Han såg det där, tror jag, bra. Så vi gick in och kollade lite grann, men det var ingen fara. Så du är helt fit for fight i alla fall? Ja, det är lugnt.